Det här med vertikalfiske är ju inte svårt egentligen. Alla har någon slags utrustning som ni kan använda till det här. Korta spön, ett 7-fotsspö, det duger till att börja med. Sen kan ni köpa kortare spön efterhand sen. En 7-fotshaspel. Har man inte tunn filan som man ska använda, då kan man köpa. Det finns till och med 50-meterspolar. Ni kan köpa 0010 eller 012 eller någonting. Och bara skarva på. Det räcker att skarva på 15 meter. En enkel haspelutrustning duger absolut. Om man nu inte har någon utrustning inne och ska köpa det hela, då tycker jag att man ska köpa en haspelrulle som inte är för stor. Det räcker om man har en rulle som där det står att den rymmer ungefär 100 meter 0,30. Du kan köpa en ännu mindre om du vill, men det är lagom. Du kan ha den till att kasta med också då. Men om man inte har en utrustning innan och vill köra lite mer riktat på vertikalfiske, så gärna ett kortare spö än 7 fot. Ganska styvt spö, inte jättetung betesvikt, men en 30-35 gram, styvt upp till toppen, som gärna får vara lite mjukare då. Och det behöver inte kosta så mycket, det finns färdiga paket med både haspel och enklare multirullar till det här också. Styvt och sen bara lite mjukt i toppen, sån här spöet. Ni ser det är styvt och sen blir det en mjuk topp här. Och när man har en mjuk topp då, så kan man föra betet som man vill. Man kan styra lite och känna vad som händer där. Och när fisken hugger, då får du då inte vara mjuk hela vägen, utan då svarar spöet här uppe och man krokar fisken lätt. Det ska vara en tunn lina som skär genom vattnet, därför att man sitter och driver med båten. Och har man för tjock lina så driver betet upp för högt. Därför man ska hålla betet nära botten då, helt enkelt. Efter fireline så är det inte lämpligt att knyta den direkt i jiggen. Det är en tunn lina och den är känslig för speciellt gädda ständer då, men även för gösen. Så därför så har vi en tafsbit här på ungefär 40 cm med nylon eller ännu hellre fluorkarbon då, som är mera slitstarkt mot nötning då, mot gäddtänder och även stenar och sånt. Efter det har jag ett litet beteslås utan lekande. Det blir lite nättare om man bara har ett beteslås här. Jiggen sen är också faktiskt en helt vanlig jigg. Det finns ju lite olika sorter och det finns inte något som är fel här, utan man kan prova både lite olika storlekar, olika typer, olika färger. Det här är en typ av kedjig då, med en platt skärt här som gör att den slår väldigt livligt. Väldigt mjuk jigg just den här. Det är för övrigt en Powerbait Hollowbelly heter den. Vikter från 7 upp till drygt 20 gram. Jag använder ibland upp till 28 gram, kanske, och det är om man fiskar på ner till 15 meter då. Så ju djupare desto tyngre jiggkrok måste du ha. Som ni ser här så sitter kroken ganska långt fram och gösen vill gärna gå och nafsa längre bak ibland, och då måste man ha en så kallad stingerkrok. Och den kan man göra själv, väldigt enkelt. Vanlig trekrok, i det här fallet har jag tagit en bit fluorkarbon. Och här har jag, man behöver inte göra så, men här har jag faktiskt gjort så att jag kan justera den, men den är upp på en löpande ögla här. Och då kan jag använda den här på flera olika längder på själva jiggen. Och du kan även göra den här av fireline, ta en fireline 0,15 eller någonting sånt här, som är lite starkare än den vanliga fireline ni har som kastlina då. Man kan, om man vill, så kan man knyta den i ringen på jiggkroken. Men då ligger och trasslar i lådorna och man måste göra väldigt många i förväg. Ha dem lösa istället och så bara haka på dem på själva beteslåset i samband med att du sätter dit jiggen. För vertikalfisket behöver man ju en båt då. Och i början då så behöver man ju inte ha någon avancerad båt. Om du har en båt så duger den alldeles utmärkt, det är jag säker på. Tekniken är ju att man ska försöka få båten att röra sig så sakta över botten som möjligt. Betet ska gå så sakta över botten som möjligt. En elmotor är väldigt bra. Och de kostar inte så mycket idag, men om du inte har en elmotor så kan du börja med, kan använda ett drivankare. Finns att köpa, går också att göra ganska enkelt med en bit presenning. Där du gör några öljetter i varje änden och så fyra linjer in till båten och så bromsar det upp båten på det viset. Vad händer då om man nu börjar få lite gös där man har jiggen? Gösen kan hugga på lite olika sätt, men det vanligaste är faktiskt att den går och nafsar och småhugger i jiggen. Och i många fall då så kan du inte kroka den, för den har inte egentligen kroken i munnen. Men om den har det
så är det så att ofta så spottar han ut den direkt. Så det gäller att vara blixtsnabb i mothugget. Så fort du känner någonting så tro inte att det är botten utan gör mothugg direkt. Va? Använd handleden så går det snabbare. Snabbt, rappt mothugg. Vi säger vertikalfiske hela tiden. Men du kan ju lika gärna använda precis samma utrustning som du har nu i dina händer. Och sitta och kasta från båt istället. Vanligt jiggfiske helt enkelt. Precis samma grejer, du behöver inte ändra någonting. Kasta och sen kan du jigga in betet efter botten då. I de här klassiska sågtandade mönstren. Lyft spöet lite. Sänk och veva. Håll kontakt med jiggen hela tiden. Och ta in den till båten ganska sakta då. Eller helt enkelt bara kasta ut, låt det sjunka ända till botten och veva väldigt, väldigt sakta in. Kanske lyfta den från botten någon gång emellanåt. Ofta så kommer gösen bara efter och bara lyfter betet från botten, bara plockar det från botten. Och det, ofta kan det ju häva, är fisken lite mer i hugget så är det effektivare för du fiskar av ett mycket större område. Och på det här viset då, om ni är två i båten, inte hitta fisken direkt. En kör vertikalfiske, den andra kastar i olika riktning. Runt båten hela tiden. Så hittar ni ju platsen där gösen står mycket snabbare. Okej, hoppas ni har blivit lite klokare på det här nu. Och som sagt, va, inget avancerat. Ta era befintliga utrustning och bara ut och fiska gös nu. Och hoppas att ni upptäcker tjusningen med det här vertikalfisket som jag gör. Som har fiskat gös med trolling innan. Och där man då saknar den här dimensionen med att det håller i spöet. Att känna då hugget när gösen klipper på ordentligt är obeskrivligt. Ja, nej, jag tror inte jag har tid med det längre utan nu måste jag ut och prova. Jag har blivit så sugen på det här så vi syns och hörs för de fiskarna.